48 gata. Vid slutet av 2009 tog Andrea ett lån på 100 000 kronor. Lånet ska betalas tillbaka genom att lika stora belopp anvitheter vid slutet av åren 2012 till och med 2016. Hur stor ska annuiteten vara om lånet ska vara helt betalt när annuiteten vid slutet av 2016 är betald? Räkna med 7% årsränta. Så har vi 2009 där. Så har vi 2010. Jag skriver allt. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Så vi räknar från 2009 till 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I slutet ju. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är det ju. Vid slutet är det. Så, kom ihåg att det är vid slutet, inte vid början. Så mellan dessa är det bara ett år. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det är den som jag ska göra nu. Att jag ska räkna hur mycket skulle kosta om man betalar det på en gång. 100 000. Nej, har jag 1 miljon nu. 100 000 ska vara. Multiplicera med 1,07 och höj till, nej inte 5, 7, alltså 7, en är 7 här, som jag har visat där nu då. Det är svårt för eleverna att förstå det, därför det står slutet, det är inte i början, så vi kan inte räkna direkt den här. Vi måste räkna i slutet av 9 till slutet av 10. Och det här är ungefär 100 000 multiplicerar 1,07 upphöjt till 7. Så det är ungefär 160 000. 578,1476. Ja, bara för att visa till er. Men jag kommer inte använda den här senare egentligen. Okej, okay. Och sen skulle från 2012, ja, precis. Skulle betala, det vet inte vi. Så det ska vara x där. X. X. X där. Från första början så har man, ser ni att det blir 5 betalningar. Så det måste vara 1,07 upphöjt till 4 där. Och sen här är det 1,07 upphöjt till 0. Så har vi S sub n är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N sub 3 med 1 dividerar med K sub 3 med 1. Så har vi K är 1,07 som ni ser där. Här är det. Och sen N är det 5. Så de är två olika. Här är det 7. Och där i annuiteten blir det 5. Och sen har vi A blir det X, det vet inte vi. Och vi har ju S av 5 är lika med X multiplicerar med 1,07 upphöjt till 5 subtraherar med 1 dividerar med 1,07 subtraherar med 1. Men den här S av 5 är det totala lånet med räntan. Som jag skriver här nu då, 100 000, en till, multiplicerar med 1,07 upphöjt till 7, är lika med x multiplicerar 1,07 upphöjt till 5, så det är med 1, dividerar med 0,07. Om jag räknar den här nu då, så den. Som jag multiplicerar både led med 0,07, 0,07. Försvinner de två nollor där så har jag 7000. Det blir 1,07 och 7 till 7. Är lika med den här blir 1. Så har vi x multiplicerar 1,07 och 7 till 5. Så tar vi med 1. Dividerar med
Om vi dividerar båda led med 1,07 och upphöjt till 5. Så det är med 1, 1,07 och upphöjt till 5. Så det är med 1. Så det här är 1 nu. Okej, nu har jag parentes där. 7000 multiplicerar med 1,07 och upphöjt till 7. Dividerat med. Parentes igen. 1,07 upphöjt till 5. Så det är med 1. Så, hon måste betala, det är Andrea, hon måste betala 27.923 varje år i slutet av året. I fem omgångar då. 27.923 kronor.